Moodle fylls av block, och vill du utnyttja utrymme maximalt, så kan det vara en idé att ta bort dessa block. Senaste nytt, kommande händelser, senaste aktivitet är kanske sånt som du verkligen inte behöver i din kurs. Och då ska vi igen aktivera redigering. Vill vi till exempel ha bort kommande händelser, ifall vi inte använder kalendern, så kommer det aldrig att synas kommande händelser. Så då tar vi bort dem så här. Ta bort kommande händelser. Och jag vill radera. Vill vi ändå ha den tillbaka, så hittar vi lägg till ett block här. Och då kan vi söka fram just den samma eller bekanta oss med andra olika block. De kommer alltid i den här kanten, och vill vi flytta över den till högra kanten, så ska vi välja konfigurera. Vi väljer alltid den här sidan, och så väljer vi höger. Och på det här viset kan du bekanta dig med dessa olika block. Du alltså lägger till, och då du har lagt till så går du in på konfigurera. Då du har tagit bort alla block från högra spalten har du mycket mer plats för själva innehållet. Och det har också en inverkan på läsbarheten.